Idag togs det första spadtaget eller skoptaget till det länge efterlängtade och nya äldreboendet vid Södergården i Kungsör. Boendet som kommer att omfatta 20 nya särskilda boendeplatser, vilka således blir biståndspliktiga, beräknas vara klart lagom till jul den 22 december. Och bakom spakarna på grävmaskinen satt socialnämndens ordförande Marie Norin Juntila. Det var spännande. Jag har ju aldrig kört en sån stor maskin, men det gick ju bra. Jag lyckades. Det var jätteroligt. Jag kanske ska byta tjänst, jag vet inte. Och om vi tittar nu då just med behovet av äldreboende här i Kungsör, hur ser det ut? Ja, det är ju så här, i alla kommuner i Sverige så är det så att demografin ser ut så att det blir äldre och äldre befolkning. Så vi har ju ett behov att nu först bygga ut och sen rusta resten av Södergården för att hålla god kvalitet och de nya tekniska sakerna som finns som man kan använda. Ja, det byggs flitigt i Kungsör just nu. En ny skola är under produktion liksom bostäder i centrum. Och nu alltså även äldreboende. Planerna på byggandet har rullat sedan 2013 och i juni fjol beviljades bygglovet. Beslutet om investeringen på cirka 55 miljoner kronor klubbades så sent som i oktober i fullmäktige. Ja, men det är jättekul. Det har ju varit stiltje på det här området under många, många år. Och precis som i omnejden här nu så har vi också fått en byggboom. Då. Så att det är jättebra. Vi ser ju också att invånarantalet ökar. Huspriserna har ökat och det är budgivning på varenda objekt. Det finns inte en lägenhet ledig, så att det är högtryck på alla områden. Och det nya boendet är den första etappen av sammanlagt tre för att skapa fler och moderna äldreboenden i Kungsör. När bygget är klart kommer en av de två avdelningarna vid Södergården att flytta över i det nya, samtidigt som renovering påbörjas i de nära 35 år gamla lokalerna. Den sista etappen i äldreboendeprojektet är ytterligare ett nybygge om cirka 40 platser. Då kommer även de nuvarande boendena, Misten och Tallåsgården, att avvecklas. Men dit är vägen än så länge oviss, rent tidsmässigt. Nu koncentrerar vi oss först på den här utbyggnaden, rusta Södergården och sen får vi börja planera för nästa del. Jag har ju lett den här styrgruppen och vi har ju hållit på i 3 år. Det har ju föranletts av en utredning då som har tittat på vilka behov som vi kommer att ha i framtiden. Och nu har vi kommit till framtiden och det som framtiden i sin tur har i sitt sköte, det är ju då att den här byggnaden blir klar. Då. Sen är det ju en process då på ett par år att rusta Södergården. Och vi är väldigt tacksamma att vi har lyckats få till den här lösningen så att vi kan bygga till då in till den befintliga anläggningen, för att när det här är klart då ska ju de äldre som bor på Södergården flyttas över dit, och det är det lindrigaste att bara flytta några meter och kunna behålla sin personal och så vidare. Så att det är många plusfaktorer i det här, så att jag är väldigt, väldigt glad och tacksam att jag kom igång. Ja, jag har varit med ganska länge i det här politiska sammanhanget. Jag var ju socialnämnden förra mandatperioden och då diskuterade vi ju även det här med äldreboende och behovet. Så behovet har ju funnits länge. Så det här är ju jättekul nu att vi får igång det. Och jag kan väl se det som så att rent politiskt så det sista mandatperioden så har vi ju faktiskt fått ett samarbete som driver saker och ting framåt. Och tack vare gott samarbete inom partiorganisationen där Liberalerna drar sitt strå till stacken naturligtvis, så har vi fått lite snurr på det här då. Och för verksamhetschefen och personalen på Södergården är det nya boendet förstås efterlängtat. Det känns fantastiskt bra. Vi har ju längtat efter det här och väntat på det jättelänge, så att vi är jätteglada allihopa. Behovet är ju stort. Gruppen äldre ökar ju konstant, så att behovet kommer ju hela tiden att öka. Nu har vi äntligen igång. Det har tagit ganska lång tid. Det var en ganska lång process. Vi håller ju på att bygga både skolan och det här. Så att det här är jätteroligt att vi äntligen är här nu. Strokenheten vid Västmanlands sjukhus i Köping har återigen uppmärksammats för sin goda kvalitet. När styrgruppen för kvalitetsregistret Rikstroke i oktober i fjol utsåg Oskarshamn till årets strokenhet 2015 fick ytterligare 4 enheter ett omnämnande. Och för några veckor sedan fick enheten i Köping besked om att de var en av dessa 4 och således tillhör en av landets 5 främsta enheter. Det som utmärker Köpingsenheten är det goda samarbetet mellan läkare, sköterskor, kuratorer, arbets- och fysioterapeuter samt logopeder, och att man över tid utvecklat metoder och rutiner med en tydlig röd tråd genom hela vårdförloppet av strokepatienter.
Köping är hittills den enda strokenheten i landet som har fått utmärkelsen årets strokenhet 2 år i rad, 2013 och 2014. Kvalitetsregistret Rikstroke som står bakom utnämnandet har som uppgift att bidra till att strokevården utvecklas och håller hög och jämn kvalitet i hela landet. Att vi får ett omnämnande nu efter att vi har legat i toppen ett par år är ju fortfarande jätteroligt. Vi jobbar på de här små sakerna för att vi ska bli bättre och bättre. Det satsade vi för 2016 och hoppas att vi kommer upp i topp där igen och får en till vinst. Men att ligga bland de 5 bästa i landet av cirka 72 enheter tycker vi är en riktigt, riktigt bra bedrift. Så att vi är jätteglada på hela enheten och alla sträcker på sig. Och det vi blir taggade av det. Västmanlands sjukhus i Västerås hamnar i Dagens Medicins årliga ranking av landets sjukhus på 9:e plats i kategorin mellanstora sjukhus med dygnsöppen akutmottagning. Bäst hävdar sig Västerviks sjukhus. I kategorin universitetssjukhus toppar Norrlands universitetssjukhus i Umeå. Och i klassen mindre sjukhus fick Oskarshamns sjukhus bäst betyg. Bakom utmärkelserna ligger en jämförelse av hur sjukhusen utifrån kvalitetsregister och andra mätningar presterar inom sammanlagt 7 olika områden. Och underlaget och jämförelserna görs utifrån sjukhusens självrapporterade uppgifter. Det är för 50 året i rad som Dagens Medicin korar landets bästa sjukhus.